Briefen var från början att vi skulle göra en matta, ett mönster för en heltäckningsmatta som skulle passa på hotell eller liknande miljö. Vi skulle samman komma fram till 8 färger som skulle vara lika på hela klassen. Och det var ju väldigt vanskligt, men efter det, när vi valde de färgerna, så var det supersmidigt och vi kom fram till formerna allesammans väldigt, väldigt fort. Och sen var det ju väldigt fritt tolkat egentligen hur man valde att mönstret skulle se ut utifrån de givna ramarna, kan man säga. Vi har ju lärt oss under kursen att göra mönster och skapa mönsterkonstruktioner och kanske specifikt så stora mönster som vi har gjort eftersom det är heltäckningsmattor till hela rum. Just heltäckningsmattor är också speciellt för att du får förhålla dig till rummet på ett helt annat sätt än vad du gör när du jobbar med produkter annars. Det var också väldigt kul i början av projektet att bara träffa alltså de från Balsan och Dals. För att det känns som en så himla häftig värld som man aldrig hade tänkt på innan. Det är väldigt kul att få en liksom, bra inblick i deras jobb och den branschen lite grann. Ja, eftersom jag har inspirerats av rynkor så i min process så använder jag bilder av porträtt av personer med rynkor som jag följde med en pensel, gjorde de här stingliknande mönstret ut efter dem. Sen började jag skissa. Och utifrån det så försöker jag jobba fram mönster där de negativa och de positiva liksom formerna jobbar med varandra, om man ska säga. Inspirationen kommer från naturen liksom. Och att jag vill åstadkomma något som kändes lite plottrigt. För det kan både ge lite färg och lite så här, det känns lite spännande, det är mycket som händer, men det kan också ge ett lugn om det är så här lagom plottrigt. Man får ju bara börja någonstans, och eftersom att jag visste att jag ville jobba med rutnätet liksom, så bara ritade jag en massa streck liksom, hela tiden, något mönster som man kanske gillar och bara fortsätter tills man har det liksom. Det blir säkert liksom flera tiotal eller hundratal skisser liksom. Det beror ju lite på. Ja. Jag har inspirerats av andra textilier och arkitektur. Kollat mycket på mellanrumsformer och pauser i former och pauser i mönster. Mitt mönster är inspirerat av ett gammalt slagstenshus som står på mitt landställe. Och slagsten är en produkt som finns väldigt mycket i Sverige som har med järnbruk att göra. Så att när man får ut stenen, eller den stenen som är en restprodukt av järnmalmen, så blir den turkos. Och det har jag lekt mycket med. Men mitt fokus har varit mellanrumsformerna, de här stenarna som kom ut väldigt asymmetriska. Att de har varit grunden till mitt mönster. Jag har målat väldigt mycket. Och det jag ville få ut ur min mönster var ju att den skulle vara estetiskt tilltalande. Och då har jag målat mycket och provat. Och sen har jag kollat på naturprogram där jag inspirerats av en naturlig miljö. Jag inspirerades av min hemstad Uppsala, domkyrkan där. Jag har gjort ett mönster som är ganska geometriskt och ser ut lite som en stad. Och så tänkte jag också att jag ville göra något som såg handgjort ut även om det skulle vara printat i slutändan. Jag började bara måla helt enkelt, och det är det som mitt mönster består av. De penseldrag som jag har dragit på vanligt papper som jag sedan har jobbat med i datorn. Det var väl just att få till den här rapporteringen med att jag ville att
mönstret inte bara skulle ha en riktning, om det till exempel var en korridor, att det skulle kännas, att det inte skulle kännas som att man blev ledd bara åt ett håll, utan att det kunde liksom vara ett stort öppet rum. Det var en utmaning. Det roligaste var väl att det här samarbetet var med ett internationellt företag, att de har satsat så mycket på projektet och att vi fick faktiskt våra mattor i 2x2 meter, och det var en fantastisk känsla att bara se dem i verkligheten. Det man har jobbat med så länge. Så det var väldigt roligt. Det roligaste har varit att göra det här samarbetet med ett väldigt stort företag och Dal som har varit en mellanhand, och få se hur det alltid fungerar. Och att vi har fått göra de här mattorna på riktigt. Hela grejen har varit kul. Jag menar, eller roligast var väl att få själva mattan som hänger bakom mig i mina händer, som att ta på det. Sen allting var klart. Det var det som roligast.